Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs. Zombie 3 Battle for Neighborhood. Okej, så jag ska välja Kernel. Alltså Kernel. Kernel heter den. Kernel. Åh gud, vad snabb jag är. Det känns som att jag har någonting speed. Speed potion. Nej, inga potion. Men okej, så jag har zombisar. Jump. Hur är det? Kör! Nej, jag får på inget. Hallå, vad gör du? Yes! Hallå, vad gör du? Vänta, vad gör du? Såg du inte? Nej, men jag vet inte. Kanske. Om det är så, då är det lite roligt längre. Då är det lite roligt. Va? Vad gör du? Jaha. Nu, kör den! Bow, bow! Hej då! Men... Hallå, såg du inte mig? Ja, men det måste det vara. Han såg inte mig. Åh, nej! Han såg inte mig. För att han kollar alla på mig. Okej, han skjuter inte på mig en enda gång. Så vad betyder det då? Just det betyder att han såg inte. Och så finns man här. Då finns vi. Hej då. Yeah. Nej men oh my god. Här kommer det flera zombie. Här kommer det flera zombie. Flera zombie. Sen vänta lite. Finns man här? Nähä. Det känns som att det finns ingen här. Ja, vi har alla. Hallå. Död. Yes. Men oj. Jaha, finns någon där? Var är roboten? Men jag såg en robot. Jaha, där. Död. Nähä. Bow. Kom ut där. Jag måste döda dig. Nej, här. Vänta. Wow, spring. Du var snabb. Kör. Bow, bow. Och jag gillar att köra det där. Det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Hallå. Åh nej. Får inte gå. Nej, får inte gå där. Hallå, jag dör. Hallå, ska du bli påkörd? Va? Hur kan du inte bli påkörd? Okej. Men nu går jag fram. Hallå. Okej, då jag bryr mig inte. Åh, hej lilla zombie. Men nu ska jag köra något roligt. Hej då. Roligt va? Hej då. Så har du en tid att kolla där nere. Den där lilla zombie. Då får du smaka på min till döden. Eller jag menar, då får du smaka min till roligaste i ögonen. Då får du smaka på min roligaste R1. Det är bra va? Hallå. Vem? Ja, det finns någon här. Nej, ingen. Men hej då då. Hej då, så såg det. Dödå! Jag blir inte död. Jag blir inte död. Yes. Åh nej. Jag måste... Va? Ja men, va? Vänta lite, va? Men vänta, jag gömde ju mig. Vänta, va? Nej, men hur kan han skilja på mig? Vet jag väl inte. Går jag dit? Jag har någon skjutare. Hej då!
snabba. Bättre. Jaha, den trampade på Tate och Mine. Hallå, jag ska bara kasta en smör för att se om det finns här. Nej, det finns inga här. Men det var för att jag ska kasta en smör. För att jag ska se om någon gömmer sig här. Då får han smaka döden. Okej, okay, så det är 93 mot... Nej, 94 mot 14. Nähä. Sen, okej, okay, så... Nej! Nej! Nähä. Kör! Jag ska köra det där med dig. Så! Sen går jag fram. Jag har 50 liv. Wow, wow, wow. Vem skjuter på mig? Hur gömmer mig? Jag har vann! Där! Va? Hur? Jag kunde ha dödat den. Men den försvann. Så vet jag inte varför. 100 mot 18. Nej, men hur bra kan det vara? Det kan vara så bra det var. Eller hur? Det kan vara så det bra det var. Okej, så är bra. Jag stod där uppe. Hej, hej. Sen säger jag en liten hello. Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses i nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera. Och klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!